Laboratorium. Bidimensionell. Uträkningar. Jag har ett meddelande till dig från framtiden. Från framtiden, va? Ja, du skickar mig från framtiden. Stopp! Om det nu fanns ett så viktigt meddelande som krävde tidsförflyttning, så skulle jag inte sända det med min idiotiska syster. Jag skulle sända det med mig själv. Med andra ord, du skulle inte få resa tillbaka även om jag skulle bli uppäten levande. Snälla, jag har inte tid med dina tårar. Gå ut på gården och snacka med träden eller vad det nu än är du gör. Okej, som du vill. Jag tänker aldrig ge dig meddelanden. Okej, för mig. Få meddelandet nu då. Vilket meddelande? Meddelandet ifrån framtiden.
meddelande än. Vi har en ballettuppvisning kvar. En uppvisning till? Japp! Nödknäpparen! Sluta! Jag struntar i vad som sker i framtiden, men ni tidigare ska inte finnas där! Flickor, kan ni komma hit till mig? Oh, vad är det, Dexter? Det är min nya, ännu otestade interdimensionella öppning. Nu ska ni få testa den. Inte den interdimensionella öppningen. Det finns ett monster bakom den, hälsningar Dexter. Det var ju det här jag skrev nyss. Det betyder att jag och hon och sen vänta! Jag är slut. Åh, Dexter, kom fort! Du måste hjälpa dig, förskräckligt. Du skickar mig och du är äcklig och... Det är bäst att det är viktigt, kvinna. Du avbryter mina komplicerade uträkningar. Kliv in på egen risk. Gå in genom den välvda dörren där omöjliga saker kan hända. Sånt som ingen tidigare har skådat. I Dexters laboratorium bor en pojke som är väldigt smart. Men Didi spränger hans experiment. Allt går i kras. Trots att han är klok går